Vi ska nu kolla på friktion. Och friktion har vi inte, det har vi bortsett från förut, men det är ju ofta en väldigt viktig komponent. Och speciellt om vi har ett föremål som vi drar då på ett horisontellt underlag eller ett annat underlag. Och friktion är ju speciellt viktigt, till exempel när man är ute och kör bil och det är halt. Har man helt blank is, då är det ju inte mycket friktion och då börjar ju bilen glida. Så här ska vi titta på vad då friktion är för någonting. Om vi drar ett föremål, en låda till exempel med konstant hastighet på ett horisontellt underlag, då vet vi att Newtons första lag, den säger det att då är alla kraftresultanter noll på föremålet. Och då vet vi, okej, vi har alltid tyngdkraften, den är riktad neråt. Den kommer vara lika stor som normalkraften, för normalkraften är den motkraft som föremålet då ger, som underlaget motsvarar emot då. Kraften F drar vi framåt lådan med. Kraften F my, det är friktionskraften, den är riktad bakåt. Och då vet vi, Newtons första lag, den säger att normalkraften och tyngdkraften är lika stora. Friktionskraften och dragkraften här är också lika stora när lådan då dras med konstant hastighet. Och friktionen, den är alltid motåtriktad mot rörelseriktningen. Och den är också proportionell mot normalkraften. Och det kan vi då skriva som att friktionskraften är en konstant gånger normalkraften. Och den här konstanten kallar vi för my. Och den här beror ju då givetvis av underlaget. Och det här är ju en modell av verkligheten kan man säga. För ofta kan ju underlaget förändra sig. Det är ju aldrig helt lika. Vi ska titta på ett exempel på det här. Då har vi en låda, vi har massan 2,0 kilo och den dras framåt på ett horisontellt underlag med konstanta kraften 5,3 newton. Hastigheten då är konstant. För att har vi konstant kraft då så kommer vi då inte, vi har ingen acceleration så hastigheten är konstant. Vi ska bestämma lådans tyngd. Och då så, ja först, det här handlar ju egentligen bara om att räkna ut m gånger g, massa gånger tyngdaccelerationen. Och om vi tittar då på lådan så vet vi att tyngdkraften är riktad neråt. Normalkraften är lika stor men riktad uppåt. Sen har vi alltså då en dragkraft på lådan som vi visste var 5,3 newton. Och sen har vi friktionskraften som är riktad bakåt. Fg, ja, den var mg, den är alltså 2,0 gånger 9,82, massan gånger g. Och den är 19,64 newton. Ungefär 20 newton om vi avrundar det. Friktionskraften, ja den är lika stor som F my. Friktionskraften F my, den är lika stor som dragkraften F. Så den är 5,3 eftersom hastigheten är konstant här på lådan. Sen ska vi bestämma friktionstalet. Och då hade vi den här formen att för friktion att F my är friktionstalet my gånger Fn, normalkraften. Och då så vet vi att normalkraften, den är lika stor som tyngdkraften. Eftersom enligt då Newtons första lag. Och då så hade vi faktiskt räknat ut tyngdkraften, mg. Den var ju då ungefär 20 newton. Så att vi löser helt enkelt ut my ur den här formen. Och då får vi F my, friktionskraften delat på tyngden, mg. Och då blir det 5,3 genom 19,64, ungefär 0,27. Så ska man räkna ut den här då löser vi ut normalkraften och normalkraften är i sin tur då tyngdkraften. Hur stort friktionsarbete har utförts och lådan rör sig 5 meter? Ja, arbetet får vi genom att ta kraft gånger sträcka. Och
kraften i friktionskraften, den var ju 5,3. Och sträckan den rör sig 5 meter. Så då får vi 5,3 gånger 5,0. Vilket är ungefär 27 joule. Och 14 meter hade man ju också kunnat svara med här. Då ska vi se, vi ska titta på ett lutande plan. Vad gäller då? Och då antar vi att vi har en låda då. Och sen så har vi en vinkel. Vi har en låda på ett lutande plan. Den här lutande planet, vi varierar vinkeln som det här bildar med horisontalplanet. Och när vi har vinkeln alfa, då börjar den här lådan att glida. Vi har då en kraft som verkar neråt här. Vi har friktionskraften bakåt. Då ska vi titta på krafterna. Okej, tyngdkraften den verkar alltid neråt. Men F2 komposant, vi kan dela upp tyngdkraften i komposanten F2 och i komposanten F1. Nu var ju den här F2, den ser lite större ut än vad den egentligen är. Det är inte helt skalenligt. Den här F2, den kan vi parallellförflytta hit. Och F1, ja vad är det för kraftkomposant? Jo, det är den som är motriktad normalkraften. Så Fg, den kan vi dela upp i komposanterna F1 och F2. Och då så kommer vi få en rätvinklig triangel här. Och den här triangeln då, den har den här vinkeln här, alfa. Och om vi tittar på F1 och Fg, då vet vi att alfa, vinkeln alfa, ja, F1 den är närliggande katet till alfa och Fg är ju hypotenusan. Så F1 genom Fg det är cosinus alfa. Och löser vi ut F1 här, då får vi att F1 är Fg cosinus alfa. Om vi tittar på F2, den här komposanten som vi har här, den är motstående katet till alfa. Så att, och hypotenusan är fortfarande Fg. Så F2 delat på Fg, det är sinus alfa. Då löser vi ut F2, då får vi att det är Fg gånger cosinus alfa. Sen så tittar vi på då, okej, vad gäller nu då med friktionstalet? Jo, vi vet att F my är lika med my gånger Fn. Och då så, om vi löser ut my, då får vi att my är F my delat på Fn. Och då vet vi ju härifrån att när den här motkraften till F my, alltså friktionskraften, det är den kraften som är riktad framåt. Och då kraften är riktad framåt, kraftkomposanten framåt F2. Så F my, den är då F2. Fn, normalkraften, AF1, tyngdkraftens komposant, F1, den ligger i samma riktning som Fn, så de är lika stora. Och då får vi F1 här. Och de här hade vi då kommit fram till att F2 var... Det ska stå sinus alfa här, förlåt. F2, det var Fg sinus alfa. F1, det var Fg cosinus alfa. Och nu kan jag förkorta bort Fg och då får jag sinus alfa genom cosinus alfa. Och det är tangens alfa. Så friktionstalet får jag genom att ta tangens för vinkeln här, för vinkeln alfa. Så vi ska titta på ett exempel på det. Då har vi en bok som är på ett lutande plan. Den börjar glida då lutningsvinkeln är 26 grader, bestäm friktionstalet. Och då kom vi fram till förra gången. För ett lutande plan, vinkeln är 26. Och
då kom vi fram till förra gången att friktionstalet, det var helt enkelt tangens för alfa. Och alfa i det här fallet var 26, så det blir tangens för 26 grader. Så då tar vi tangens för 26 grader. Ska vi se så att jag har rätt, så jag har på grader, ja precis det har jag. Tangens 26 grader, då får vi ungefär 0,49 i friktionstal där. Så. Det var det jag tänkte vi skulle kolla på idag. Så nästa gång så kollar vi lite mer på vad som menas med vilofriktion och glidfriktion. Och även då kommer vi in lite mer på friktionsarbete.